Hej, gigantisk korallrör. Hur mår du idag? Så när letade jag efter? Hej, hej! Välkommen tillbaka till Subnautica. Förra avsnittet så stötte vi på en stalker, som det heter. Och det var fortfarande lite halvläskigt. Men vi fortsätter vårt lilla äventyr här. Och vi ska se... Vi ska kunna skapa svett. Nej, inte den. Vart är den? Det är någon reparationsgrej. Är det den? Ja, men det var ju svets. Okej. Okay. Fungerar allmänt. Där, titan, sån. Men den där vi kommer ihåg vart det är. Då måste vi hitta en grotta. Där. Varför ska det vara så mörkt? Tur att man ser så mycket. Wow. Så vi ska göra så här så att vi ser lite grann. Vi gör så där. Då såg jag lite bättre. Det var så jäkla mörkt. Jag såg ju inte ett skit. Nej. Hör du? Jag har en kniv. Tvinga mig inte att använda den. Stick och brinn! Hörru! Försvinn härifrån! Usch! Du ska inte skrämma skit nu mig igen. Nu har det varit den där. Bubblor! Nej, du behöver inte alls tugga på mig. Jag smakar inget gott. Nej, jag smakar inget gott. Sea Glight Fragment. Det är ju precis det vi behöver. Där behöver vi titanium. Det blir bra. Så ska vi hitta lite andra grejer här. Scanna dig. Boomerang! Boomerang. Kanske skulle ha ändrat till svenska, till engelska ändå, för att jag tycker översättningen var inte jättebra. Metallskrot! Nu är vi på skroten och hämtar lite grejer här. Ännu mer skrot. I tjej behöver jag mycket skrot, tror jag. Jag tror det. Hur mycket kan jag bära? Men det är ju lugnt, va? Det är ju lugnt, va? Det är lugnt, va? Jag måste hitta en grotta. Där ska det finnas. Hej, gigantisk korallrör. Hur mår du idag? Så när letade jag efter? Hoppas den dog. Ja, det gjorde den. Det var sånt där jag behövde. Det som låg i den här. Men vi kan... Här inne lär det finnas grejer. Där var en till. De där kommer jag ihåg att om de där exploderar man står nära, då tar du jättemycket skada och du kan dö. Och det har jag inte så stor lust med i det här spelet. Vi ska se. Där... Vad är det här nere då? Det är lite luft. Hallå? Detecting sulfur deposits in the local cave systems. Sulfur is an essential component of the repair tool. Oxygen. Yikes. Inte kul, hörni. Inte kul. Du följer med mig. Titta det! Titta då, ett jättestort öga. Vad är du då? Köttelbugg! Köttelkryp.
Det är som i skytteltrafik. Kristall kan vara fint att ha. Ägg, det ska vi ta. Ett alienägg. Mer sånt där behöver vi. Du följer med. Nej, det, du behöver inte heller göra. Hon kanske inte ville följa med. Hallå. Nu är lite luft. Lite luft. Lite luft. Nu är lite luft. Jag kan ta med dig. Där, nu sticker vi tillbaka till kampen tycker jag. Till basen. Vi tar med oss dig. Och så kan vi ta med oss. Vi tar med oss lite grejer här. Kan jag crafta dig nu då? Dig nu då. Glas. Den är ju aldrig fel. Lite glas. Där. Fisk. Det är bra med lite omega 3. Ladda batterierna med. Fabricator cooks small organisms while disposing of the skeletal structure, bodily fluids and internal organs, thus rendering them safe for human consumption. Ja, vilken tur då. Hade jag någon sån här? Där hade jag en sån. Det behövde jag ju. Det kommer jag ihåg. Vart är du? Där är du. Nu ska vi laga. Reparera. Nu reparerar vi. Boing! Okej, okay, jag kan lära den här också då. Något meddelande. Okej. What? Var det inget på radio? Nej, okej. Nej, men då fortsätter vi då. Silver. Titanium har vi ju. En standardtank har vi ju equippad. Så du behöver ju inte använda det då. Men vi... Behövde ingen koppar där. Då kan vi lika gärna tillverka en sån här koppartråd. Vi tillverkar lite sånt där. Och så titanium. Titanium har jag för mig att vi kommer behöva jättemycket av i slutändan. Så då är det ju titantacka. Nej, det väntar vi med utifall att den säger att vi behöver det. Men jag har väldigt svårt att tro att vi behöver metallskrot till någonting. Liksom, vad ska vi med skrot till? Då tror jag det är bättre att vi utnyttjar det till någonting annat. Bra. Vattentätt skåp. Men vi behöver ingenting sånt. Men vi kan lasta av oss lite grejer. Ja, fick vi inte plats. Men då kanske vi ska tillverka en sån ändå. Så vi får plats med lite mer grejer. Nu ska vi se. Åh, där. Ner. Åh. Oj. Blubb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 l
Du rymde ju ingenting! Jaja, skitsamma. Då kör vi. Nu har jag en känsla av att vi ska passa på medan det är ljust ute. Men det var lite halvläskigt. Det här var ju sånt, ja. Det kan vi ju käka. Men då kan vi ju stå här i evigheten. Nej, det kunde vi inte. Nej. Först är du här och sen tar det där slut. Men då är det ju ganska enkelt. Eller? 30 seconds. Pfff.
Hör du, sluta smyg på mig så där bakifrån. Inte okej. Okay. Inte okej okay överhuvudtaget. Usch. Jag blir så lack på det. Hör du. Kom inte hit. Ta med dig skroten och gå härifrån. Simma härifrån. Ja, där var det ännu fler. Ni gillar att samla skrot. Du, kom inte hit. Kom inte hit, du luktar skit, du luktar rendynamit. Hit om till gubbar slår i glasen, låt oss lustiga vara. Hit om till gubbar slår i glasen, låt oss lustiga vara. Stick. Stick upp in. Käka snö. Lite luft, luftbubblor. Bubblor. Vi kan ta en bubbla till. Vi kan skanna också, passa på. Men du skulle ju inte komma hit, sa jag ju. Vad gör du här? Försvinn härifrån. Usch. Hörru, inte okej. Okay. Ja, simma iväg. Fy. Ska vi se. Nu var det ju... Här nere är det säkert så där. Silver! Det var det jag behövde. Den här är känns som att de bör vara farlig. Stinger. Jag är ganska säker på att de där gör ont. Jag kan ju ha fel. Brännmanet. Ja, om vi ska tro att de gör samma sak som de gör för oss människor här på riktiga jorden som vi lever i, så är ju inte maneter så jätteskön att få på sig. Du kan... Nej, det där var... Nej, nu kunde inte följa med. Skit i det då. Där och så där. Och hallå. Och här var det grejer. Nej, men var det fullt nu? Vad tråkigt. Vad gör du? Hörru. Vad var det där då? Jag gillade inte. Bubblor. Men du dör! Hörru! Försvinn härifrån! Hur mycket liv har jag då? Jag har ju nästan ingenting kvar. Sluta tugga på mig! Vi tar och äter lite upp lite grann utav det där. Men det var ju guld där nere. Guld känns alltid som att det kan vara bra. Hade jag någon... Ja, jag hade första hjälpen. Hade jag någon vatten då? Vi tar och äter lite. Rutten! Men jag vill inte ha rutten. Nej då, det behöver inte er. Jaha, men vad har vi för grejer här nu då? Har vi plats? Jo, men vi har plats med mycket grejer här. Nu ska vi samla på oss bly! Fick vi! Mer fick vi. Skrot? Nej, men vi har så mycket skrot. Skrot känns som att det kan vara ganska enkelt. Mer silver, nice. Precis vad vi behövde. Men vad... Finns det inga grejer här? Nu känns det som att jag är väldigt långt bort ifrån min kapsel. Lite halvrädd. Att det ska komma fram någon jättestort sjöodjur och bara boogeribo! Men vi får se. Jag tror inte att det kan tänka. Hej på dig. Bry dig inte om mig. Ta din metallskrot och simma härifrån. Är du snäll? Jättebra. Här är nog helt nytt ställe. Jag måste hitta lite mer fragment så att jag kan bygga saker. För då kommer det här äventyret kunna expanderas. Det är lite längre bort. Vad är du? Är du ett ägg? Du behöver inte följa med mig. Men vad har vi här inne? Hallå? Är du någon hemma? Där inne var det jättemörkt ju. Ingen explosionsfisk här inne.
Ja, spel. Tack så mycket. Chunk. Var? Ja, där. Det kan vi behöva. Det kan bli bra. Salt. Nej, men hörru, försvinn! Luta. Nice att hitta sådana här. Slipper man simma upp. Här var det jättemycket grejer. Hallå. Hej på det. Hem har det grejer du. Jävlar. Du kommer med mig. Och lite mer luft. Där blir kanon. Men du behöver inte gå efter mig. Var? Hörru. Bryr inte om mig. Bryr inte om mig, säger jag. Låt bli mig, säger jag. Hörru. Låt bli mig. Men vi ska... Men nu var de... Ja, hej på dig. Du behöver inte... Försvinn! Stick! Ah, det var luft, bubblor. Ge mig bubblor! Nu! Nice. Ska vi ta och simma tillbaka kanske? Nu när vi har samlat på oss lite grejer. Ja, men jag hör dig också. 30 seconds. Hej, hej hemmet. Hallå hemmet. Oh, men det var lägligt. Fick vi precis ett med ett rött ska vi spara. This is Lifepod 3 uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide. So if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out. Signal location uploaded to PDA. Ska vi se, nu kan vi väl tillverka. Nice, nu kan vi vara ner under vattnet ännu längre. Ska vi se där, nu ska vi equipa den. Hur länge kan vi vara ner nu? 90. Jag trodde det var mer. Var det bara 15? Ah, ja. Återändare. Krets. Vi gör en krets. Okej, okay, det är en sån alltså. Men krets. Nej, men det kan jag ju göra. Jag kan dyka ännu djupare också. Men då behöver jag alltså sån där. Men det är ju sån här ranka. Det delar vi hitta bort och får plats med det. Hur många behövde jag? Många. Men vart är du då? Där är väl 2 stycken. Men det får ju plats med.